Nästa avsnitt kommer handla om det här. De första skådarna har kommit ut i svenska högarna och de har precis rapporterat att de har hittat en taigasångare. En taiga? En taigasångare vid helikopterplattan. Dungen sydost om helikopterplattan. Det låter ju hoppfullt. Har ju chans på att se. Verkligen. Alla. Observerad 07.31. Ja, inte hela tiden. Nej, det var kungsfågel nu som hoppar fram där. Den är nog... Där flög den ner lite åt höger. Till höger om kronan, fast fortfarande högt. Där kom det en kungsfågel och fladdrade lite. Ja, jag såg en kungsfågel. Det var allt jag... Vi har taigasångare här borta!